Vi skulle renovera vårt kök och behövde en stenskiva till våran bänkskiva, så vi jämförde flera kända leverantörer av just stenskivor, men kom fram till att samtliga hade flera veckors leveranstid, höga priser och en monteringstjänst som var ifrån en tredje part. Så jag fick tipset ifrån min snickare att kontakta Adam på Koden Natursten som har sin produktion och lager 20 minuter utanför Göteborg. Så vi åkte dit och 7 dagar senare var bänkskivan levererad och monterad. Så att jag förstår att Koden Natursten har över 105-stjärniga recensioner på Google, för att jag rekommenderar Adam på Koden Natursten till alla som ska göra sitt kök.